Hej på dig! Jag heter Christian och eh, har fått den stora äran att vara gästföreläsare på den här kursen och eh, det jag ska ha hand om är modul nummer 21 som handlar om kryptering. Normalt sett så jobbar jag på medier och designprogrammen som vi har här på högskolan och eh, jag tänkte jag tar och kör på som jag brukar, det vill säga att eh, själva föreläsningen är i videoformat och sen så kikar du på den helt enkelt när du känner att du är taggad att göra det. Jag säger flera gånger i filmen kapitel 9 men bara så ni vet så hette det kapitel 9 förut och nu heter det kapitel 21 så sluta och tokbläddra i kompendiematerialerna för det är samma sak även om jag säger 9 ibland så menar jag 21. Det är inte bara jag som är förvirrad. Passet kommer att handla om två saker. Det kommer att handla om kryptering som är olika tekniker vi använder för att skydda tal och skrift och sen så kommer det även att handla om public key infrastructure eller pki som så att säga är den realiseringen av just kryptering. Så Redan nu så finns det här passet tillgängligt. Du tittar på det när du har tid för det och sedan så efter du har sett det här passet så träffas vi på zoom och så kan vi prata lite grann om det är några frågetecken som har dykt upp under tiden du tittade på det hela eller sådär så kan vi kika på det då och snacka lite om det. Har du inget att prata om så stig in i alla fall och sen så kan vi prata om väder och vind eller elpris eller något annat intressant. Det blir sålunda vanligt kurshäng om det inte är någonting speciellt du har. Filmen som jag har lagt upp som du kan kika på den är två timmar och 16 minuter så ladda upp med en filt över knäna och spana på den. Samla på dig lite frågor gärna ett kollegeblock eller liknande och sen så ses vi i Zoomrummet för att snacka lite grann om det hela och ställa lite frågor och kanske vem vet få svar på någonting. Det kan ju kan ju hända sådana saker också. Jag heter Christian som sagt, ni får ha det så jädra gott så länge så ses vi i Zoomrummet med lite frågor och det är klassens vanliga Zoomrum som vi kör i. Ha det gott! Hej på svejs!